You like my hat? It's a hat I bought in Spanien. Hej allihopa everybody och hjärtligt välkomna ska ni vara tillbaka till Super Mario Maker 2 där jag spelar era banor då. Det var extremt länge sedan jag spelade era banor, för mig i alla fall, på kanalen. Så om du som kollar vill göra banor så kan du skicka in dem på min Discord-server discord.gg/banankakor. Det finns länk i beskrivningen. Och då kan man lämna in typ såna här banor som Viho har gjort. Level 1337. Om det inte är ett bra namn på en bana, då vet inte jag vad som är ett bra namn på en bana. Vi testar den. Okej, okay, jag har tappat allting nu. Jag kommer typ inte ihåg. What? Oh, ett. Hepp. Nej. Okej. Okay. Jag har glömt bort hur man spelar det här spelet. Det var väldigt länge sedan jag spelade det här spelet. Kom i. Jaha. Jaha. Nähä. Okej. Okay. It's very simple. You just go from the left to the right and do the things and do the fight. Så, där. Jaha då. Hopp. Jaha. No. Okej. Okay. Kom igen. Okej. Och sen ner och sen upp. Nej, men hur fan ska jag kunna träffa den här grejen? Ah! Oh, yes! Ah, nu då! No! Ma! Nej, men! Jag kan! Okej. Nu tar vi det lugnt här. Lägger vi den där. Så tar vi bort lite pengar här. Så hoppar vi på den. Hoppar upp där. Där. Men nu. Sista försöket nu, Vio Gamer. Det här sista försöket jag gör på din bana. För jag har inte lust att sitta här i en timme med att göra precisa hopp på massa små plattformar och sen misslyckas totalt, gråta mig till sömns ikväll. Wow. Okej. Tack så mycket Vio Gamer för din git level 1337. Jag ser nu varför den har 0,00% clears, för att det är ingen som orkar sitta i en timme och försöka hitta perfekta hopp på den där banan. Men tack för din bana, nu kör vi nästa. Nästa bana heter Pow Platforming och är gjord av Didrik. Världsrekordet hålls av Saturnus på 19 sekunder. Pow Platforming, den ser intressant ut. Det kanske är en riktig bana. Okej, Didrik, show me what you got and I will show you what I have got, and it's not that very hot. Som jag sa. Nej, vänta, är det här något mer nu som jag inte kan? What the flask? Nej, jag fattar inte. I don't get it. När ni gör såna här banor, skicka gärna med en tutorial-video, för jag vet inte hur man gör! Okej, jag måste ju på något sätt kasta powen. Aha! Aha! No! I got it. Haha! Haha! Fask! Jag höll inne hålla springa snabbt-knappen, som är samma knapp som att ta upp saker-knappen. Oh. Jag gick från en extremt svår bana till en extremt svår bana. Oh no, this is gonna be a bad time for me, isn't it? Oh. Alltså, det är en supercool idé verkligen, men om jag kommer klara det, det är frågan. Okej, nej men jag var så nära, det hade kommit där. Okej, 1 och 2 och 3 och 4 och 5 och 6 och 7 och 8. 1 och 2 och 3 och 4 och 5 och 6 och 7 och 8. Damn it! För du måste hålla in springa snabbt-knappen. Gör du inte det, då springer du inte snabbt. Och springa snabbt-knappen är samma knapp som man plockar upp saker med. Hur kul är det? Nu då. Nej. Yeah!
Det var ju precis där. Jag skulle bara chillat lite till. Men vet ni, jag är inte en sån person som chillar. Jag gör inte det. Jag chillar aldrig. Det är så, alltså det är så svårt. Det var första gången jag dog där i alla fall. Ja. Yeah. Oh. Okej! Tack Didrik för din bana som är helt fucking omöjlig. Wow! Okej, kan vi välja en bana nu, Martin Bum, som vi kanske kan klara? Eller kommer det här bli det första avsnittet där jag inte klarar en enda bana? All right! Jag tänkte att vi kunde fortsätta i samma tema som vi haft för de två tidigare banorna. Jättesvåra banor som jag troligtvis inte kommer klara. Den här banan är från Klinken. You will get punished, so don't look left, I have warned you. Clear rate på 2 utav 254 försök, alltså 0,78%. Världsrekordet är på 4 minuter och 8 sekunder. Och Klinken skrev så här: möjligen min sista men min bästa bana, tog mig 5 timmar att ladda upp. Kan du klara den snabbare än vad jag kan? Troligtvis inte, men jag tänkte, wow, vänta. Eschew! Troligtvis inte, men jag ska göra mitt bästa. Och om dåtiden ska visa sig som nu, så kommer mitt bästa inte vara tillräckligt bra nog. Jag antar att jag inte får kolla åt vänster. Ja, jag har ju kört en sån bana tidigare, men det här kan gå. Nej, jag kom ganska långt. Okej, så det måste ju obviously vara en checkpoint någonstans. För den som hade världsrekordet hade 4 minuter. Och det är bara 150 sekunder på den. Ah! Man har bara 150 sekunder på sig att klara den här banan. Okej. Så, och sen så gör vi så. Vi får alltså inte kolla åt andra hållet. Det är det som är trixet. Med den här banan, jag skulle ha hållit in Zäta. Okej, okay, we got it. Vi är här nu. Åh nej, vad händer här? Okej. Okay. What ska jag göra här? What? Okej. Okay. Wait, what is going on here? I don't know what I'm doing here. Bara. Så där, ja. Bra. Och sen ner här. Och så bara, wow. Kan inte vara lätt för Hult att göra den här videon. F's in the chat för Hult boy. Så där bra. Yes. No. I did it. Jag hade det ju. No. Inte igen. Varför har jag panik för? Okej. Och sen nej! Så kommer den lilla bombefulen! Okej, okay, nice. Nu då. Oh no! Nej! Jag var ju igenom det där. Det var svårt. Okej, nice. Nu är vi här igen. Nu vill jag bara komma ner här. Där. Och sen där. Och ja! Va? Nej!
När jag hoppade fram och tillbaka på de här, så försökte jag styra balansen och då kollade jag en millisekund åt vänster. Så jag får inte ens kolla åt vänster när jag ska hoppa på de där blommorna. Mitt dumhuvud. Ett försök till. Ett sista försök. Det här är sista försöket nu. Sen så... Okej, tack så mycket Klinken för den banan. Oh my god, nu har jag suttit här, jag vet inte hur länge. Jag har kört 3 banor och jag har inte klarat någon utav dem. Så jag antar att det här får bli temat för den här videon. Det var tyvärr alltid som jag hade för Mario Maker 2 idag. I nästa avsnitt hoppas jag på att kunna klara en bana i alla fall. Tack alla som skickar in de här jättesvåra men jättebra banorna på min Discord-server. Discord.gg/banankakor. Finns länk i beskrivningen. Om ni gillar Mario Maker 2 och vill se mer så gilla gärna videon, prenumerera om ni inte redan gjort det, så hörs vi i nästa. Ha det bra och hejdå! Kan inte du bara klippa ihop så det ser ut som att jag klarade alla banor?